Artisten Sara Larsson är väldigt populär. Hennes låtar har varit på topplistor både i Europa och USA. Våren 2016 gjorde hon fotbolls CM:s egen låt tillsammans med artisten David Getta. Sara Larsson har vunnit många priser. Hösten 2016 fick hon pris som bästa nya artist på TV-kanalen MTVs egen gala. Men egentligen är hon ingen ny artist. Redan som barn började Sara uppträda hemma i Stockholm. ”Jag har alltid velat bli sångerska”, säger hon. När Sara bara var tio år vann hon TV4s tävling Talang och 15 år gammal spelade hon in sin första skiva. Låten Uncover blev en stor hit. Sara Larsson är inte bara känd för sin musik. Miljoner människor följer henne på sajter som Instagram och Twitter. Där skriver hon ofta om jämställdhet. Hon tycker att det är viktigt att kvinnor och män behandlas lika. Det gillar inte alla. Sara får ofta höra hot och elaka saker från människor som tycker att hon borde vara tyst. Men Sara säger att hon försöker att inte bry sig om det. Hon har alltid gjort som hon själv vill. Det tänker hon fortsätta med.